Dahlin. Har du Hellström? Ja, där har vi den. På volley, tackar. Peter Lund. 1-0 för Sverige. Peter Lund, 27-åring, fri från Norrköping. Som gör sin 17:e OS-landskamp idag. Får Benny Lennartsson så här glad. Svenskar här också på läktarna som ni ser. Här har vi det. Limpar. Hellström fint. Och så Lund som är med uppe i väg. Precis som det svenska laget har tränat in. Limpars lyftning där ställer ju Hellström relativt fri. Ja, det är elegant. Och det är alltså 1-0 för Sverige. Dahlin. Ja, det är bra. Ja. Och det hälsar med. Det ser lite avigt ut med vad som ser när han lyfter bollen i mål. Och det är svensk 2-0. Efter så mycket som 41 minuter. 2-0 alltså. Och det är Janne Hellströms andra mål i detta år. Dahlin är det som gör det mesta. Ett härligt skott. Och så Hellström som har en vidunderlig förmåga att stå rätt placerad i den här typen av situation. Men vad säger som Dahlin skottar i den vinkeln? Han egentligen är ju borta från skottet. Jan Hellström. Från IFK Norrköping. Det är...